bästa sommardansminne, vad är det? Åh, kan det vara? Det är så många minnen. Jag kan på rak arm inte säga något. Vad betyder lodans för dig? Sommar och mys. Något man inte kan vara utan. Och sen en följdfråga. Vad betyder dansen för dig? Oj, det är mitt liv. Jag ska inte klara mig utan att dansa. Ditt bästa danssommarminne hittills i alla fall. Vad är det? Vad ska jag säga då? Det har inte blivit så många i sommar. Kanske i vad heter Bredsele. När Shake var det förra gången. Då var det jätteroligt. När jag försöker att förstå mitt hjärta slutar så. Ja, dansveckan. Gräsmyr är väl inte helt fel. Är det den bästa danssommarminne du har? Ja, jag måste tänka. Torsdagen eller fredagen, alltså det är riktigt bra. Hur har eran danssommar varit just nu? Helt fantastisk. På vilket vis? Ja, vi har haft en himla massa publikrekord. Vi har sett jättemycket nya folk. Och sen så har vi fått repa in en ny basist som det funkar jättebra med, Peter Eriksson. Så det är positivt på alla sätt. Vad är ditt bästa minne av sommarens dans? Så länge tills nu om en dag. Ja, bästa minne. Det är alltid härligt att spela på Öland till exempel. Det är otrolig energi. Sen Malungsveckan är ju speciell också. Spela där med Wahlströms, det tyckte jag var jättekul. Så det är, men alltså, sommarsverige, det är ju generellt kanon. Vilka förväntningar har du för kvällen? Inför kvällen här? Jag har bra förväntningar här. Det brukar vara bra energi här på, just på Bagdagen. Och hoppas väl på mycket folk. Kanske ett publikrekord till och med. Vi har varit lite bortskämda med det i sommar. Fint väder och
vi älskar Norrland. Så att det finns alla förutsättningar. Lodans i sitt sköte. Ja, det här är liksom... Ja, det är ju... Det är därför man spelar på något vis. Det är ju det här. Åka och vara ute i god tid och sitta och fika kanske lite innan och njuta av vädret och någonting annat än bara buss. Tycker ni att ni får den uppskattning en danskväll från publiken som ni ser? Ja, det tycker jag. Det finns bättre och sämre ställen där folk, alltså framförallt med applåder tycker jag, det kan vara väldigt si och så. Vissa ställen har ju liksom, alltså kulturellt, liksom ligger lite tillbaka på just det området. Norrland har ju blivit otroligt mycket bättre på det. Alltså just applådera och visa uppskattning. För att jag är ju helt övertygad om att alla som går ut och dansar har roligt.